dags att ta körkort. Välkommen till Mårtenssons trafikskola. Vi är en av Sveriges största och mest respekterade trafikskolor. Vi utbildar elever för vanligt körkort, MC-kort, moped och för tungt släp. Våra handledare följer dig genom hela utbildningen och vi har tusentals elever som fått körkort genom oss. Hos oss ska du vara trygg. Vi är medlemmar i STR, vilket garanterar kvalitativa och seriösa utbildningar. Vill du gå en intensivutbildning? Ring för individuellt upplägg och bokning av testlektioner.